Allô? Ouais. Allô? Michel. Mais il faut que tu entres dans le voisin. Vad är du utomhus? Ja, jag kör den här båten lite närmare. Jag är alltså nere i grottan. Du vet när jag vid en båt där man slår sönder det. Ja, jag vet. Eller inte riktigt. Men. Jag kan bara köra den här lite närmare. Sån haj liksom så här när jag var på väg mot honom. Bara nej, jag tror inte G är så jävla haj på det precis. Oops. Ja men jag kommer. Alltså det är jättelångt. Där kan jag kläcka ut. Is this gonna take some while? Yup. Ja, oh, men man har man alltid blockat med den här flygplansyxan med en hand. Jo ja. Ja, jag ser det bättre nu liksom. Av någon anledning. Tack. Klättra upp med en hand. Hur är det nu när man planar ner för den jättelånga linan ner till det tjocka monstret? Brukar det finnas kannibaler där? Ja, för mig det finns en kannibal och sen en tjockis. Ja, där nere är jag, men där uppe. Någon måste det finnas. Så. Ja, där är utomhus där. Är det morgon eller? Det är morgon och jag tror det är på väg ner också. Jag ser på väg ner. Ja, det ser ut som det i alla fall. Det är, jag tror det är faktiskt. Men jag kommer till dig i alla fall. Åh, oh, tält, hallå. Där är du. Vi hittar någonstans vi kan... Eller? Nej, du... Jo, vi kan sova här borta där jag är. Sätta upp någonting så vi kan hitta det sen igen. Jag går lite pannor i den. Det är inte rätt när du har grodor och sånt här. Det är, ja. Alltså du är jättelångt ifrån. Jag är jättelångt ifrån, ja. Alltså är du på andra sidan? Ingen aning. Fan, du är jättelångt ifrån. Jag kanske ska åka iväg till den ön. Det var väl där vi var? Nej, vi var på den här lilla jakten, eller den här båten. Ja, precis. Den är två bemannade båten, liksom. Nu byggde vi inte en ön också. Var på den här. Nu började det bli mörkt. Yep. Åh, det regnar. Jag vet inte vad det är. Vad gör jag? Nej. Och jag, det enda jag vet är att jag lämnar vår båt. Den här kombemannade båten. Ensam liksom. Ja, men jag styr den här. Alltså, det kommer ta jättetid. Jag kommer liksom få
dela mig på. Ja, just det. Och så är jag skitkall. Ja, jag vet inte. Jag kan inte leva där i det här. Nu blir det mörkt. Jag bara säger att vi har ett husbygge på gång här. Ja. Oh well, här är inga kanibaler i alla fall. Åh, oh, du tar på det. Åh, oh, fy fan. Det börjar jag finnas. Väldigt kyl här, alltså. Hon fan inte dör snart. Eller ta skada i alla fall. Jag ser den där på stranden nu. Ser du mig? Eller jag ser ditt namn i alla fall. Där är det. Men om du springer iväg och gör en eld liksom. Det skulle vara jättegött. Eller om du gör den här så vi sen bara kan sticka iväg liksom. Jag gör den här bakom. Ja, akta den kanibalen. Fyra stycken. Är det? Fan, kom de dit där. Mitt emellan oss. Ja, jag var liksom ut. Varför? Jag gick ju där nyss. Men springer på. Ja. Jag behöver vila en liten stund. Okej, de fortsätter bort. De är borta. En lilla sköldpadda. Har du sån här sköldpaddsskal? Japp. Vad bra. Stiger vi upp till bergen sen. Boom! Just det. Och pulka. Jaha. Och pulka. Woho! Alltså det första jag kunde ha tagit av mig, det skulle varit min hoodie som min karaktär har på mig liksom. Jag tror att han har tagit av den. Jo, din har ju. Jag säger min att han har en sån här, i alla fall något som liknar hoodie. Well. En sten. Nej, det ligger en sten. Jag var först, tror jag. Ett vindskydd bara, alltså. Jättehärligt liksom. Och sen tar skorna ut i verkligheten. Jag blev bara iväg med pappa någon gång då han inte aldrig löst bakåt. Ingen mat som något sånt. Nej, har du? Vad sa du? Jag hade lite snackbar så att det var lugnt. Ah, okej, okay, vi skulle bygga en hylla också, eller vad? Ja, det är ju ändå. Jo, där är det. Ska vi vila oss på dagen? Bara spara, vad var det nu? Där tror jag det var. Varför väntar jag? Jag
Just det, sån har inte jag. Fan. Ups. Jävlar vad långt han kastade spjut. Ja, det är rätt närkastvapen eller näranvändningsvapen. Ska vi gå då? Jag ska bara göra det. Jaha, man får med ben. Ja, har du sett skelettet de har lagt till på sköpaden? Ja. Trevligt. Kanske vänta tills det slutar regna. Den är ju åt vänster här liksom. Ja, ja. Eller så... Ja. Jag tror att man kan göra det här i sak. Borde jag aldrig gjort i verkligheten. Ja, inte jag. Borde drunknat halvvägs. Bara upp med strömmen. Men det är någonting man kan liksom inte vara direkt mot strömmen, man kan liksom snett mot den liksom, så att det går ändå liksom in mot land. Jag tror det är detta jag håller på från det. Ja, de kommer hit och så. Surrounded. De sticker. Molotovs. Ska bara göra någon sån här. Okej. Ja. De är där framme, fyra stycken. Den här är backen upp. Hur de springer bort, jag ser inte dem längre. Konstigt, de bara puff, försvann. Ja, de gick bort. Där är de där ute. De springer liksom. Oh, där är en bra. Jag ser ingen. Jag förstår. Min field of view kanske åker ner. Nej, det har hon inte alls där. Konstigt.
Alltså skulle vi kunna samla ihop så här typ 6 pers till. Skulle vara. Nu kommer de. Ja, sticker upp ett stort angrepp. Åh herregud. Ett jättestort angrepp. Han klättrar till oss. Fan. Ja, så rör inte den här. Det kommer inte upp. Nej, alltså den där som du klickar för att liksom aktivera att man är där uppe. Jag fick 11 mynt här uppe. 11 mynt? Mm. Den är jättesvår. Mynt. Åh, oh, jävlar vad man kastar. Kan man bara ta sakerna en gång nu? Jag har ingen aning. Innan då har det varit att vi har kunnat liksom du tar och sen jag tar liksom. Men de kommer nu. Du, de anfaller dig nu. Ja, men jag stannar här uppe. Var är det? Ja, det är blixtrat. Det var stor vatten. Ja, du hänger på repet eller vad? 1, 2... Hjälp. Hur många är de? 1, 2... En, två, tre, jättemånga. Var är de någonstans? Nej, jag kommer inte ner bara. Det... Alltså jag kan ju springa och hoppa men... Oh, jävlar! Jag, som sagt, jag kan ju försöka. Nej, jag vet inte. De behöver inte komma ut. Kan jag se jag ut fast. Nej! Åh, oh, jävlar tur. Nej, jag förlorar halva mitt liv då. Jag simmar längst stranden. Det känns väldigt illa ut. Egentligen, vi kan ju simma rakt över, men alltså... Ja. Vi går rätt snabbt. Jag hoppas vi får dem trötta. Vad fan tar du vägen? Det känns lite vändigt för att jag kommer snart igen. Alltså på något sätt så vill jag faktiskt över till andra sidan direkt, bara simma. Men å andra sidan, jag vet att det finns hajar och det är rätt djupt här. Jag testar. Men vad fan, man måste ta någon risk ibland, även om det är en ohärlig. Ja, jag tar vi ett öppning. Vad händer? Vad händer om det är öppning? Jag vet inte, kommer den här så dör den antagligen. Jag vet bara att jag sprintsimmar liksom. Det... Han bara fan är de där också. Ja, fan. Han står och väntar. Ja, det är det. Jag verkar inte rätt om. Det är ju second guest us. Jag antar att vi får ta våra spjut och köra dem rakt riktigt djupt upp i bathålen på dem.
Mm-hmm. Det kan vara rätt så... Ja, men det är ingen fackla eller sånt. Nej, det är uppe. Nej, det är bara uppe. Hä? Ser du det? Där uppe. Dit de springer nu. Ja. Alltså, ännu högre upp. Här är det där, eller det är något annat. Ja. Ja, vi går någon annanstans. Ja. Mm. Vet du vad som hände med den lilla båten? Nej, står inte den vid den stora. Då kommer den. Let's kill this motherfucker. Hallå. Aha du, regn stänger genast. Haha, kan ni simma? Jag bara byta vapen om du håller dem. Ja. Fan var det? Good night, sweetheart. Good night. Ah, en till. Ja, jag håller på. Precis vad vi ville ha. Och nu är jag hungrig. Åh nej, det kommer att sätta över här. Låt mig bara göra en fackla snabbt. Eller vänta, jag har alltså, ät du så kan jag fackla. Jag äter bort. Back off, you minions of darkness. Hallå. Burn baby burn, burn baby burn. Ja. 3% från att fucking dö. Jag hoppar tillbaks lite. Håller på att hela mig långsamt. Kommer han till. Det var det. Min dumma fin. Ännu fler, det kommer fler. Det kommer fler. Tack, tack, tack. Jag ska tänka att äta upp dem. Ja, den där bara reste sig upp plötsligt. Och jag visste bara jättebra. Kommer en till. Hur vet de att de kan bli här liksom? Och liksom skriker jag och så. Oh shit, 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 shit. Jag måste höra den här. Åh, det tar tid det här.
så fortsätter man hela som man blir skadad medan man läggs. Men det tror jag när man börjar. Åh, jävlar, akta dig! Det var den helgen. Fan också. Jävlar, min man är död! Är det med henne? Ja, vad fan värre att dö liksom. Det blir så övervind. Åh oh, nej! Jävlar! Förlåt! Det gör jag. Du bara kom iväg. Du bara... Åh oh, jävlar! Fan, just. Oh, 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 what you gonna do, huh? In the water, bitch. Ooh. Let's finish this. Jag är utmattad. Åh, oh, jävlar. Åh. Oh. Så nu. Lysa. Där dog hon en kontro. Nej. Han kom tillbaka. Jag har ju förut en nöd på mig för dig. Han har sprang ut i. Vad är det? Ja, alltså de har en sån här trippelattack, skitstör. Ja, jag ska bara kasta en mål åt den här på. Va? Jag hade redan tänt den så. Kan vi bränna upp den här? Ja, det är blodigt ska vara. Vi kan nog bara gå. Ja, vi kan ta de andra tre också. Jag behöver lite ben så att jag kan bättre. Redan på en sol och på väg ner. Vad fan har vi gjort hela dagen? Som sagt, det verkar finnas ett tält där uppe. Så är det ett gammalt träd där. Slika sig. Kommer ut och bort. Det är typ Normandie där. We made it to the beach. Dog one is now open. Yeah. Oops, jammer. That was a kind of a pussy. Pussy snow. Oh, jag har lite dignity, så jag låter henne vara. Huh?
Okej, den här. Tror jag. Ja, jo. Det var spanorna. Vad buskar. Åh, blomma. Då käkar jag. Snart är vi. Vi trycker nu. Här var jag jättemycket när jag spelade singel. Ja, här är man aldrig så, så ofta. Så när vi går här så känns det som att det är snart i stugan. Bara. Inte den. Ja, alltså här är stället. Man är alltid på de andra två öarna. Här är man aldrig så mycket. Jag vill inte plocka stenar och till. Ska vi göra ett temporärt läger? Ja, ja precis. Ja, alltså nu, de kan anfalla. Fan. Så det här jävla spitet. Där, så jävlar. Trophy! Ja, kalla! Men som sagt, ja, de kan lägga ihop Warhammer och Warhammer 2 kartorna tillsammans. Okej, är det stora kartor? Ja, det är det. Ja, som sagt, de anfaller om de inte gillar det. Ja, du slaktade den, jag slaktade den förra. Fäst ni då? Ja, kan vi göra ett läger? Oj, nu är det nytt här. Tio pinnar. Där är en. Tre. Ja, det fanns att inga här borta. Jag tror detta är pinnträd också faktiskt. Satan! Tappa lite bort på honom. Det är jätteviktigt att hålla på. Lära dig hjortna i alla fall. Så. Ja, det är sån starving. Så, den är död. Nu sover vi, jävlar är det. Nu sover vi gott. Ska bara spara. Åh, så sover vi. Tur! Tur mig. Så jävla i helvete. Eller kan jag sätta upp, tror jag. Just det, jag har ju kört. En pinne, verkligen. Så.
bränna pengar. What a pun. Jag kom på det nu att jag inte enda vattenhorn. Eller jag har inget vattenhorn. En... Sen finns det en sån här... Jag vet inte om du hittade videotapet. Eller VHSen. Nej, men det var sån här videotape, liksom någonstans. Jag vet inte var man hittar den, men... Alltså, man ska finnas på film? Ja. Som att man säger. Ja, det är något man... med VHS-tape, liksom. Vad ska vi gå för att testa? Här finns en hyfsat bra kulle. Åh, vad snyggt här är. Hej, Bambi. Nej. Oj, vad vitt här var. Helvete. Det är en backen här. Det är precis vad du får backen. Här är jättemånga. Ja! Trävar. Flytten jäveln. Har du sett det? Va? Jag tror att det är många som bygger bas här. Ja, jag såg någon som gjorde som det var vattenfort liksom bara. Va? Jävlar. Det är rätt vanligt att göra det tycker jag. Alltså det är så helt konstigt här. Och det fan bara här är vackert. Jag älskar snart. Ja. Här har jag tyckt var en... Så bra backe. Utan... Sen är det bara hur man ska använda den. Eller hur man använder den. Precis det. Här är rätt fett där uppe, tror jag. Det är ganska nysigt. Jag bara kollar den här ravinen här nere. Oj, jävlar. Jo, det har jag en ravin, så sväng inte på mig till. Var du där? Jag vet inte vad man gör. Inte jag heller. Men då testar man enkelt. Jag tror jag provar med egen. Nej. Om du gör upp en eld bara. Då kolla. The forest. How to use. Snö smälter liksom inte. As a sled. Okay, initiation was... Typ jump attack, någonting sånt. Så vad man kan göra det antar jag att man ska... Hoppa slå. Ja, hoppa slå. Woho! Juhu! Helvete! Oj, jävlar! Oj, shit, vad snabbt det gör. Åh, nej! Den är nästan en i trä. Oj, jävlar, oj. Här kommer du. Fan vad kul. Jävlar, fan vad bra den är när man ska fly. Mm, vadå? Vi tar här, vi får man se. Mamma sa jag en. Hej, mamma. Hej, mamma. Hej, mamma, sa han. Mm, tack. Och nu en deskull.
Och här är en riktigt väl. Vem först? Ska vi ta? Ska vi ta? Den här. Dit? Rakt ner. Eller? Vänta. Hur är det med den lilla frågan, mamma? Lille? Ja, sover. Ja. De sover. Nu åker vi. Japp. Kipkaj! Oj, jävlar! Blir du av med ditt kjell då bara? Nej, bra. Nej, välkommen. Jag var så där liksom tjup, rakt förbi mig. Det är vuxen med den här bara. Ska vi ta andra hållet nu? Ska vi ta andra hållet? Ja, det är det han. Ja, här är en bra bil. Oj, jävlar vad det går. Helt sådär. Ja, det gick. Det är jättesmaktigt. Man ska hålla sig inte i huvudet. Ja. Den första backen vi åkte på var ju rätt nice, men... Ja. Ja, men här vi kom upp någonstans, eller? Vad var det? Ja, det var längre bort. Det var ju för dyrt. Ja, här kanske. Ja. Va? Ja, det är i halshögren och tunnen. Jag har för mig att man ska kunna åka här ner. Finns en fingen här. Det där hålet. För att man skadas inte när man landar. Går det till? Så man... Hopp! Så ser vi till den här. Oj, jävlar! Shit! Fan! Herregud! Oj, jävlar! Bryt in den här ryckliga liksom. Vart tar du vägen? Jag kommer inte ner. Va? Kommer ner. Du ska typ hoppa och trycka. Jag kan upp. Men vad fan? Du kan typ titta rakt ner på marken här för mig också. Jag ser att jag tittar. Jag slisar. Åh, jävlar. Oh, jävlar! Slut på det roliga. Nu åker vi iväg. Hejdå! Vad tätt det här var! Roligt! See you later! De kommer där bak nu. Sitt bak. Jävlar, det var oh, jävlar. Get this back. Nej, detta får man lägga upp. Jag vill pröva hålet här bakom nu. Jag är lite utmattad, jag kommer. Jag trodde detta var en varg eller något som stod och tittade liksom. Åh, ett tält. Ska vi spara? Var går denna? Ska ni inte här? Nej, det är någon annanstans. Men den har jag aldrig för mig. Tälten är här nere. Det går inte så bra på... Okej, det går ju, men det är inte så... Det är bra som om det är... Liksom på snö och sånt, ska bara spara något här. Ja, det går lite trögare. Här är den. Det är hålet. Eller hur mycket hålen är.
Eller inte dit vi ska ner, men... Eller det här stora hålet antar jag. Jag menar det. Du menar det, okej. Den kan vara byta till något bättre vapen. Det är här, kan du vara den? Ja, det kan du vara, ja. Den var stor då. Jag knappar in det på ljud. På Google där. Vad hen? Där är det. Det är där här uppe. Jag får kolla om här. Okej. Men i alla fall jag knappar upp det på. Jävlar. Åh fy fan, nej. Åh fy fan. Fan vad äckligt. Nej, fan vad äckligt. Jag lever. Åh, fan. Jag du, riktigt ordentligt. Jag landar precis framför det här monstret. Du är körd. Åh hjälp. Är du okej? Jag lever. Det gör inte jag. Vad är du där borta? Ja, jag har ett fett monster över mig. Vad är det du har? Eldpilar, va? Jag har inte pilar. Fan. Ja, det... Jag tror vi ska ladda om egentligen, så att jag inte förlorar alla mina saker. Du förlorar väl inte förra... Jag förlorar allt. Alltså du kan ju föreställa dig hur det ser ut när jag landar. Jag liksom landar liksom boom. Och sen satt jag mitt lilla skav och tittade upp på det här monstret och bara, han dödar mig. Boom. Jag får bära och brista. Okej, Är du ute och pengar nu? Nej, jag fick respawners. Bunkers. Vet du vad som hände här? Nej. Alla fiender försvann. Va? Så här står jag. Ja, det ska du bara komma upp också. I'm so alone. Okej, då är det så att helt enkelt att där jag är finns fienden för att jag är host. Och där är en. Varför går jag innan när det, jag måste gå utåt? Nej, men vad fan, vi sparar. Alltså jag måste ändra vägen. Spara? Nej, vi behöver inte spara precis. Nej. Ja, men det var skitkul. Okej, jag stänger så fort du är klar. Kan på egen hand ha jag den här grejen. Shit. Ja, du minns inte hur vi gjorde när vi hade de här som man kunde andas under vatten. Det bara skitrunar vi liksom till det här hål man ska dyka ner. Liksom. Ja, just det. Det gjorde vi. Vi bara spring! Bara, nej, vi sprang inte alls i smög. Ser mig. Okej, jag förvandlas till någon black dude i... Nej, det är inte. Jo, black dude i orange shirt. Nej. Du. Nej, du.
vet faktiskt inte hur bra han är. Men jag stänger av den. Ja då. Ja, det var skickligt. Ja, det var det. Fastnade han här bara. Det är den snabba varianten för att komma ner och liksom. Ja, bara. Inte hålla på med en massa portar och sånt. Ja, fan, vi får komma ihåg vad vi vill hitta de här sakerna. De här sakerna. Svärdet borde